han gör det där. Nej, jävligt. Ja, jävligt. Fint, fint, fint. Jag tyckte jag har bakom dig. Vi är till välkomna till Ytterlännes gamla kyrka. Vi är fem personer som tar hand om er idag. Ni har redan träffat Eva och Ragnar i kaféet. David heter jag, en inympad engelsman. Jag har varit här mer än halva livet. Anders, jag jobbar här som guide för fjärde året. Jag har pluggat musik. Nu ska jag överge det för att bli bibliotekarie istället. Det vore bra. Ja, jag heter Maria. Jag har nyss gått ut i estetiska programmet Slöskull och ska börja musiklinje på Fannes folkhögskola. Anja, vi börjar här ute här för att få en liten känsla för hur kyrkan kanske var från början. Den är byggd kring 1200 i sekelskiftet där. När den är helt ny och fräsch så är det bara små gluggar eller springor till fönster. Taket är mycket lägre än det är där inne idag. Med den här känslan. Det är ju en katolsk tid förstås. Det luktar rökelse. Allting försiggår på latin. Ut kväanslagsvis resonare fibris mira gestorum amulitorum. Och på den här tiden så är jag faktiskt fortfarande utomhus. För det är den här porten. Med massor av järnsmide kring dörren. Och ett gjutet bronslejon. Kanske från 800-talet, från Bysans i så fall. Som vaktar kyrkan. Vi ska ta och be oss in i kyrkan. Vill du ha den rätta gamla stämningen så sätter sig damerna på vänster sida. Och herrarna på höger sida, det finns hatthängare praktiskt nu. Hver natos in Betlehem, natos in Betlehem. Onde gaudies Jerusalem, alleluja, alleluja. Sidan. På helgdagar och söndagar öppnar man luckorna och allting träder fram i sin glans och prakt. Laudamus, amen.
stölden och rånet förstör ett tempel som våra förfäder uppfört till Guds ära och gemensamma uppbyggelse och andakt. Som skulle för eftervärlden bära vittne om våra förfäders mannakraft och skönhetssinne. Och det skulle vara ett våld och skändligaste förakt. På 50-talet började man gifta sig här igen. Och de sista 15 åren har vi haft vägkyrkeverksamhet och möjlighet att hälsa välkomna dagens pilgrimer. 20 veckor på sommaren varje år, 20 dagar i veckan, 20 timmar om dagen. Med här i Köpoflå som vi kanske redan upptäckt. Och en speciell upplevelse av en kyrkoresmiljö. Och kanske härligt som. Det är en massa regler för hur man ska leva.